Vi är i Växjö och vi ska käka jäkla massa burgare. Häng med. Jättegott kaffe. Och tryffen och chilin är inte riktigt... Jag tycker inte de två hör ihop egentligen. Nej. Jag låter min... Den handlingen jag gör nu, låter jag tala vad jag tycker om början. Köttet är riktigt bra. Jag kan säga det en gång till. Köttet är riktigt bra den här burgaren. Du kör ju hela tiden. Ja. Mm. Klipp det här, Celine. Framtida Celine, klipp. Det är Växjö. Äntligen. I Småland. Vi skulle åka tid för flera år sedan med facit i hand liksom. Men absolut. Vi är äntligen här nu. Vi ska käka massa av de här tipsen vi har fått genom alla dessa år. Precis. Det ska bli sjukt spännande. Några av de här ställena har ni pratat om sedan 2015. Och nu ska vi äntligen få testa det. Se hur Växjö står sig i konkurrensen. Ja, verkligen. Finns några ställen som sagt vi fått tips om väldigt länge. Någonting som är speciellt med Växjö är att det finns väldigt mycket kedjor här. Och vi kommer inte testa alla kedjor. Nej. De har Miss York, de har Shadys, de har Bastard, Brödernas, Djureskog, vad de är. De har Texas Longhorn. Vi skulle till och med kunna säga så här att om man tar å ena handen unika ställen, andra handen kedjorna, så är ju kedjorna det stora. Så är det. Och det kommer komma ett avsnitt där vi testar alla kedjor back to back sen, så vi inte är oroliga. Och vi ska också säga det att vi har haft lite otur. Ja. Sulle Street Food som vi skulle testa typ stängde bara för någon vecka sedan eller två. Ja. Nu vet vi inte exakt när avsnittet släpps, men de är stängda nu i alla fall. Och sen så finns ju ett ställe som heter Wicked Buns också, som också har stängt. Så vi kommer inte kunna testa dem. Exakt. Men med det sagt, vi har en handfull trevliga ställen som vi ska testa, så vi kör. Vi kör! Let's go! Stort tack till Ved Gårdsmejeri. De släpper nu sina helt nya ostsåser och vi har fått äran att prova dem i förtid. Vi sitter på Bapp. Framför oss har vi en rimlig mängd pommes frites och Veddes fantastiska ostsåser. Och de här ostsåserna är ju något helt unikt på svenska marknaden. Det är 40% osthalt i dessa krämiga skapelser. Ja, resultatet talar för sig själv. Supersmarrigt. Och de finns ju i tre underbara smaker. Tryffel, chili jalapeno och original som matchar med deras otroliga burgarsheddar. Så du kan matcha hemma eller mixa lite vad du känner för. Och de här kommer finnas tillgängliga i butik från med vecka 36. Så i princip, när du ser det här så kan du gå ut och köpa dem. Stort tack till Veddes för det här. Nu tillbaka till avsnittet. Vi är Butcher's Burgers. Och vi har ju fått tips om det här stället sedan 2018 tror jag. Alltså det är väldigt många tips under en lång tid, så det är faktiskt kul att äntligen vara här. Mm. Vi var här för ett par år sedan, men det var på söndag och då hade de stängt. Så det var så här. Men we're back. Ja. Och nu fick vi börja det. Fick vår revansch. Ja, precis. Oh, väldigt lätt och härligt bröd faktiskt, nu när vi tog upp den första gången. Första gången jag lyfter, så att det är intressant att få känna. Mm. Så jag tog en Butcher's Cheese. Det är ju trippelost. Vi har en härlig tomat. Lök tror jag det var. Och deras egna burgardressing. En ganska enkel burgare. Och jag vill ju ha bacon. Mm. Och då hade de månaden som hade då bacon, chili mayo, tryffelost och rålök. Och jag tror att det var allt. Den här var picklad lök, jag kan också ha rålök. Mm. Så det är mycket som händer här. Lite simplare här. Ja. Men vi får se helt enkelt. Ska vi hugga in i dagens första burgare? Ja. En av många. Skål. Skål. Brödet är intressant. Det är väldigt luftigt. Men det är en rejäl rostning på det. Det är faktiskt väldigt schysst. Det ser så mastigt ut. Men det är inte så mycket brödsmak om man säger. Det ser ut som en frukostfralla. Men jag håller ju med om att det är väldigt luftigt och fint. Jag är inte riktigt fan av smakkombinationen på min. Jag gillar chili mayo. Mm. Det är väldigt lite bacon. Den rå rödlöken har i princip inget krisp, vilket gör att allting blir ganska mjukt. Och tryffen och chilin är inte riktigt... Jag tycker inte de två hör ihop egentligen. Nej. Jag tycker överlag är smaken alldeles för försiktiga, tyvärr. Ganska kött. Det är nästan lite grillad smak på köttet. Mm-hmm. Eller...
Och det är ganska schysst liksom. Men den är lite för plain tyvärr. Mm. Så det känns som att jag skulle ha lite av dina saker på den här. Så, men skulle du vilja testa den här? Vi så, den är lite svår. Den är lite för enkel liksom. Ja, men vi får se vad du tycker om den där. Händer saker överallt på den här. Ja. Det som du såg inne på, man saknar någon så här riktig syrlighet kanske eller något. Löken gör ganska mycket, men inte tillräckligt. Ja, men det är alldeles för lite. Medan jag tycker, även om du fick en tugga av tomaten. Jo. Men det smakar faktiskt väldigt mycket tomat, vilket imponerar mig. För det är ofta man får en tomatskiva som bara smakar vatten. Men den var inte helt dum, den tomaten. Den gjorde någonting på den början, måste jag medge. Även om jag brukar säga, skippa tomaten tack. No tomato gang. Men jag håller ju med om att den här är lite för simpel och jag hade gärna velat haft lite mer salt och peppar på köttet kanske för att också lyfta fler smaker. Jag tycker köttet också är lite så åt det mer kompakta hållet. Ja. Ganska schysst stekyta, men liksom det är inte den högsta kvaliteten vi vana vid nu för tiden. Nej. Däremot, alltså det är en helt okej burgare. Det kommer jag säga. Absolut, absolut. Jag har ätit markant varje saker. Mm. Det var, och jag är väldigt imponerad av brödet. Jag tycker det var superschysst. Som du sa, man blev lite skeptisk när man såg det först. Men fluffigt och härligt och bra röstat. Krispiga pommes. Mm. Smaka en till här. Ja. Ja. Det här är ju godkänt liksom. Ja. Det är det. Definitivt. Mm. En bra start. Vi måste byta manus. Vi är på Umami Monkey. Amazing Fusion Burgers är deras tagline. Mm. Och hur amazing är det, Marcus? Jag tycker vi måste lägga till också att det här är det hippaste stället söder om Nordpolen. Ja, det är deras slogan. Sug på den en stund. Ja, och deras lunchkoncept är ju lite speciellt. Utan man beställer liksom, så vill du ha en standardburgare, köttburgare, halloumiburgare eller kycklingburgare bara. Ja, precis. Och sen så får man den plain, nästan plain. Ja, för den var ju inte helt plain. Den har någon slags baconhack eller liknande på sig. Vilket är en lite udda grej på något sätt. Om man nu säger så här, du väljer själv vad du ska få burgaren. Och sen så lägger man på och spontant känns det där som en vattendelare. Så det är väldigt lustigt. Exakt. Istället för pickles eller... Ja, för hade det varit en baconremsa så kunde man lägga bort den liksom, på något sätt. Men nu är det ett kladd som de har täckt hela burgaren med. Och så i alla fall, då får man ju ta egna saker här. Jag vet inte om man ser det bra här i bilden. Men så vi har tagit massa saker. Det är mycket asiatiskt inspirerade grejen så här. Ja. Och du började med att lägga på pickles på det där. Ja, jag har inte lagt på någonting på det. Så jag ska lägga på lite eftersom, tänker jag. Mm. Men det är bra, så första bettet blir how they intended, så att säga. Mm. Fusion började rent. Och jag måste säga det, härligt bröd och olja faktiskt. Ja, faktiskt. Allting känns så här behagligt i handen. Det är ganska bra tyngd, det är ganska mjukt, fast inte liksom... Vi kör. Vi äter. Jag låter den handlingen jag gör nu, låter jag tala vad jag tycker om början. Det var väldigt torr. Alltså brödet känns bra. Köttet känns nästan fabrikskött liksom. Det finns en grillsmak som inte alls är liksom... Det känns inte som en naturlig grillsmak, det känns som en tillagd grillsmak. Det ser ut som det är stekyta på det, men det känns inte... Ja, men liksom allting känns lite fake. Det känns lite...
Tror jag menar det. Absolut, det var jättetråkigt. Till och med osten som man vill ha lite krämigt från, den är seg. Så allting blir lite såhär svårtuggat och liksom, tillsammans med den här, är det hackat bacon? Det är liksom, det blir också ganska topp lager av saker. Ja precis, liksom. För det är det pulled pork, är det hackat bacon, är det någonting att, du vet inte. Men det är en röra som smakar fläsk. Jag kommer lägga på lite grejer på min början nu, för att se om det är det som är grejen. Och sen skulle jag inte säga att köttet är, har dålig smak, men det smakar inte mycket. Det är väldigt så neutralt. Nej men jag tycker, precis, jag ska inte säga att det smakar äckligt, men jag tycker, det gör det inte, men jag tycker att det är konstgjorda smaker. För jag tycker inte riktigt att det här rökta känns som att det är rökt kött. Jag lägger på lite sås. Och sen tycker jag det är svårt att para upp med sakerna de faktiskt hade tillgängliga. Alltså jag gillar fusionburgare, men det går inte bara vilken, det går inte bara liksom asiatiska smaker. Nej. Helt vilt blandat liksom. Nej. Det blir inte så bra. Det blir lite konstigt också, för vi brukar ju prata ibland om olika, vad ska man säga, temperaturdifferenser i toppings och liknande. När du får ut en varm burgare och sen så är allt du kan lägga på är kallt. Karamelliserade löken är kall, alla pickles-typer är kalla, allting är kallt. Så redan från början så har du liksom missat grejen på något sätt. Du kan lägga på 12 olika saker, men allting är iskallt och allting är lite sött. Såhär, burgare och liksom ta själv buffé-aktigt upplägg. Fungerar inte riktigt bra tycker jag. Nej. Pommesen är helt okej, okay. Ingenting egentligen att skriva eller berätta mer om tycker jag. Nej. Det lustiga var att jag tyckte några var bättre än andra, så jag tror att de gör liksom lite mer och sen så portionerar man på det på något sätt. Och vi vet att det är ett annorlunda koncept på kvällarna, så det kanske är lite bättre så, men det här är deras koncept, så det är bara det vi kan testa. Ja. Och nu är vi här på lunchen, då blir det där liksom. Ja. Så, Som en lunch, visst, det är hyfsat prisvärt, du fick maten hyfsat snabbt, du väljer själv vad du vill ha på den. Som börjar upplevelse. Svajig. Vi får köra vidare. Vi får äta upp och köra vidare. Eller på som det brukar. Det måste finnas bättre. Sorry. Vi syns på ett nytt ställe snart. Ja. Take two. Kör du om nu igen eller? Nej, jag har kört hela tiden. Ja. Välkomna igen till Mr. York. De började ju som en foodtruck för mig, ja, som körde runt i Kalmarsområdet. Just det. Och sen började de med container, ja, vad ska man säga, containerkonceptet. Just det. Och har expanderat över stora delar av södra Sverige. Mm. Så när vi är här så behöver du ju pröva. Exakt. Och du har käkat här. Mm. Stefan har käkat här. Men det var ett tag sedan någon annan var här. Och för mig så är det första gången faktiskt. Ja, och jag var ju den som åt här senast. Och det var ju 2021. Så det är ett tag sedan. Det är sedan. Verkligen do over time att vi ska göra ett omtest. Så det är dags. Yes. Du har? Jag har en cheeseburgare. Dubbel tog jag. Senap, ketchup, mayo, silverlök och pickles tror jag det var. Mm. Jag har deras Vegas burger. Vegas burger som man säger på amerikanska. Det är dubbel cheddar, det är rökt mayo, det är bacon, det är honungs sriracha och kanske någonting mer. Silverlök också, yes. Så att den där är mer klassisk, den här är mer lite extra allt. Ja. På ett bra sätt tror vi, hoppas vi. Vi kör.
Alltså min första tugga var väldigt mjuk. Min första tugga var lite extra allt. Mm. Nej, men den här hade ju generellt med bacon. Den har ju lite krisp från löken. Men det som faktiskt gjorde att den stack ut lite grann, det var den här rökta majo-dressingen liksom. Mm. Jag trodde att honungsrashen skulle ta över. Nu får man ju se, det blev för tuggat för tugga liksom. Mm. Men jag fick en sån här, oj, vad rökt det smakade. Mm. Så där har de ju lyckats någonstans. För jag tror att det är det de vill få ut, att det är en, liksom, en röksmak på det. Ja, men min första tugga var ganska mjuk. Mm. Och jag fick varken pickel eller lök i den. Så jag petade fram lite här så att min nästa tugga kanske blir lite bättre. Just det. Men den smakade mest majonnäs och kött. Ja, jag förstår det. Så att jag... Men med det sagt, gott kött. Och liksom, det är ju... Ja, ni som följer oss vet vad det här är för bröd, eller på sig, bara genom att titta lite snabbt. Åtminstone vad det liknar för bröd, om inte annat. Det är en brioche-typ. Fluffigt, frasigt på undersidan. Picken var väldigt god, men... Mm. Jag känner fortfarande att min burgare är mjuk. Alltså det saknas någon form av krispigare textur som jag saknar. Det är nästan så att jag bara kan trycka allting i gommen och så är det svalt. Liksom. Så att det saknar jag. Jag tror att min bacon till exempel ser ju krispig ut. Så ja. Den ger nog ganska mycket. Eftersom du är lite... Du har ju också lök på din insida. Mm. Och nu när jag bara liksom tog lite grann lök så märker jag att den är väldigt tunt skivad. Ja. Ja. Så jag ljuger egentligen om jag påstår att det där ger så himla mycket textur. Mm. Det är nog baconet som räddar mig lite texturmässigt. Ska vi se vad du tycker? Den där är ju som sagt väldigt mycket simplare än vad din är. Så att... Jag blev lite, jag ska inte säga besviken, men den här honungs-sriracha såsen. Mm. Jag hade hoppats på att den skulle ha en tydlig chili-kick. Men istället har den en det smakar typ honung och paprika. Eller man ska säga. Alltså att man känner att det inte bara sött. Det finns någonting mer. Men det är ju inte... Det finns ju ingen så här som... Men jag håller med. Alltså det kommer fram väldigt mycket rökighet i den. Ja. Och baconen ger väldigt mycket. Ja. Men så att jag tycker att den här faktiskt är roligare än cheeseburgaren. Mm. Jag tyckte att alltså, även om all heder för en klassisk cheeseburgare. Mm. Men den saknar någonting. Alltså lite krispigare pickel, lite tjockare lök så att den kan ge lite mer textur. Bara någonting sånt skulle jag... Jag köper precis det du säger. Den här för mig smakar kött och majonnäs. Mm. Det smakar, jag känner inte ens riktigt någon massa ostsmak eller någonting. Det är lite ketchup i bakgrunden och sånt där. Men det smakar främst kött och majo. Mm. Men som sagt, alltså köttet, mört och fin stekyta. Vi båda tog dubbla. Mm. De var 114 gram, en ganska specifik vikt. Ja. Men en dubbel tycker jag proportionsmässigt är, om man är hungrig så är det man ska ta. Ja. En enkel kan också funka, men precis. Jag röstar ju alltid för dubbelburgare. För det är ju, någonstans så är det ju ändå en burgare som i huvudsak nu, kanske speciellt för att vi tog dubbel, en burgare som i huvudsak smakar kött. Mm. Då är det ju jäkligt tur att det här köttet är bra. Eller tur är väl kanske fel ord, men liksom, köttet är riktigt bra. Jag kan säga det en gång till, köttet är riktigt bra den här burgaren. Sen kan vi ha lite åsikter om balanser och kanske liksom, som sagt, hade de haft liksom generösa, ganska tjocka skivor pickles i den här, med en tydlig syre i, då hade den här varit typ dubbelt så god, tycker jag. Exakt. Personligt. Det är det lilla som saknas liksom. Yes. Men som gör så stor skillnad. Yes. Ta en pommes. Ja, pommes. Jag tyckte den var helt okej. Mm. Kunde varit lite mer friterad enligt mig. För att lite mer krisp. Ja. Ni behöver inte åka till Växjö bara för pommesen här liksom. Nej. Det är inte Finland all over again. Nej, precis. Glöm inte att se vår Finlandsvideo. Väldigt många kontakter oss och säger så här, men Blommans grill ute i Bålsta. Nej, Bålsta ligger i Stockholmsområdet. Blommans grill i Västervik. I Västervik är klart topp 3 i Sverige. För att man gillar sina lokala, man har sina lokala favoriter på något sätt. Nu är vi på ett industriområde utanför Växjö. Och där är en jävligt bra burgare. Mm. Det går ju inte, där är jag bra liksom. Och det gör oss varma i hjärtat. Men med det sagt, mer burgare. Mer burgare. We'll be right back.
sitter vi här på Bönan och mustaschen. Skål, Celine. Jättegott kaffe. Shout out. Och getingar också. Så här är det. Vi känner oss typ klara med Växjö redan nu faktiskt. Ja. Grund av... Ja, men Shady kör ju inte lunch på måndagar och tisdagar. Och vi är här en av de dagarna. Och Dino som vi skulle gå till istället har gått i konkurs, tyvärr. Och så har vi ju Bastard, Bröderna, Texas Longhorn, de här stora kedjorna. Men vi, som sagt, vi tänker vänta med dem till ett separat avsnitt så vi testar alla back to back. Jag tror det är roligare så. Ja. Så det blir bara tre ställen här som vi har testat. Men vi känner det är typ det som finns som är unikt för Växjö. Ja. Nu är ju Mr. York en kedja, men vi tänkte det var kul att testa dem för det var så länge sedan. Det var så länge sedan och det är ju en kedja som vi är begränsade till att vi måste vara i det här området. Shady är ju också det, men finns på några andra ställen också, så att vi löser ett sånt avsnitt senare. Mm. Djureskogs tog vi ju, kanske vi ska nämna, för de har vi också nämnt tidigare. Just det. De tog vi ju i Uppsala-videon för inte så länge sedan, så vi kände att det, skulle det verkligen vara så kul att se igen? Vet inte. Men vi ska till en stad som inte är Växjö, där alla de här kedjorna finns på neutral plats, inte Stockholm, och sen testa skiten nu då. Jajamän. Så, ja. Men dagen är egentligen inte slut för oss här, bara avsnittet, för vi ska till Jönköping. Ja, och käka igenom jäkla massa burgare. Och där vet vi att, jag vet inte hur många burgare, 10-12 burgare någonting ska vi käka. Så det blir superkul. Ja. Så vi ska dricka upp vårt kaffe här från Bönan och mustaschen. Tack för oss idag. Ja, men som sagt, häng med för Jönköping, där händer det grejer. Syns i nästa avsnitt. Ja. Så det läcker ur såshålet. Ja, och jag vill bara visa, den ser ju verkligen lite torr ut just nu, de här burgarna. Det är en ganska god, söt rödvinssås.